Om jag vill göra en Archie-sökning så kan jag använda Unarchie för Mac. Hur gör jag då? Jo, så här. Jag går upp på meny File och väljer Archie. Väljer vilken Archie-server jag vill använda och jag tar den i Sverige. Skriver i det jag vill söka efter. Jag ska söka efter Graphic Converter. Så. Och då skickar sökningen iväg till servern i Luleå. Och den ger mig förhoppningsvis då en lista över de ställen som har det programmet. Här ser ni. Och då har vi version 2 och här har vi version 2.2.2. Det verkar ganska intressant. Då gör jag sen på samma sätt som i Unarchie när jag tar hem filer. Jag kan antingen dra den och släppa den på skrivbordet eller bara trycka på returtangenten.